hade ju ett krismöte där ingen ville ställa upp och sätta sig i styrelsen. Och jag tycker väl att allting, hela föreningen bygger ju på att det finns en stark styrelse. Och i och med att jag har barn som finns i föreningen så vill jag gärna ha aktiviteter för dem. Så att det var väl då någon föreslog mig och jag tackar ja. Jag vill nog att alla ska dra åt samma håll. Vi i styrelsen måste ha ett helhetstänk med föreningen och inte bara sektion för sektion. Det funkar inte. Och idag har ni varit väldigt många på mötet. Mm. Vad tror du det beror på? Kanske. Jag hoppas att intresset har växt.